Skapa enkel formel i Excel. För att skapa en enkel formel i Excel, ställ dig i den cell du vill göra uträkningen i. Skriv sedan in likhetstecknet i formelfältet. Klicka på den första summan som du vill ha in. I detta fallet skriver du ett minustecken och så klickar du sedan på nästa summa du vill räkna med. Och du ser att de markeras och klickar på Enter så får du fram svaret. För att sedan kopiera cellen så är det samma som innan, leta fram det svarta plustecknet, håll ner vänster musknapp och dra.